När jag simmar, jag brukar alltid längta för det. Jag tycker om simning. Jag blir glad och jag tycker det är jätteroligt. Vi är på Hammarbadet i Angered. Och det är dags för ännu en föreningsledd simskola genom Angered simklubb. Eftersom att vi arbetar i en stadsdel där simkunnigheten är låg så är det extra viktigt att vi erbjuder verksamhet till så många som möjligt. Både från allt från nybörjare men också längre upp i åldrarna. I Angered simklubb ska alla ledare ha gått grundutbildning för tränare genom SISU idrottsutbildning. Eftersom att de ska kunna få den kompetensen inom pedagogik och så vidare som vi kanske inte kan ge dem på plats. Och också för att de ska få mer självförtroende i sitt ledarskap. Det bästa med att vara ledare är nog att det är väldigt givande inom kunskaper. Att jag lär mig mycket om att vara ansvarsfull och kunna anpassa mig till olika situationer och kunna bemöta olika former av människor, föräldrar, barn. Lär mig mycket i själva livet också. På utbildningarna som jag har haft för att bli simlare har jag lärt mig mycket om att vara tränare i grund och botten. Genom alla sporter. Hur jag ska kunna bemöta olika barn och föräldrar. Hur jag ska anpassa mig. Hur jag ska anpassa träningen så att barnen har kul och tycker det är lärorikt och informativt. Att jag ska kunna bemöta föräldrar på ett sätt för att få dem att känna sig trygga att jag tar hand om deras barn under den perioden de är och tränar. På loven så har vi kostnadsfria eller billiga simskolor för barn och ungdomar i området. Vi har också haft barn som har lärt sig gå från nybörjare till simkunnighet bara genom lovsimskolorna. Medlen som vi får från Idrottsklivet kan vi använda till att utveckla vår verksamhet så att vi kan erbjuda simskola till ännu fler barn. Det bästa med vår förening är känslan av samhörighet, att man får vara i någonstans där man känner sig sedd, där man känner sig trygg och där man får ha roligt. Hur en bra idrottskompis ska vara, svarar Meral. Att respektera varandra, att man ska vara snäll, man ska respektera vilka grundnivå andra är och vilken du är.